Därför är det för mig en fullständig gåta att en oroväckande stor del av svenska män kastar sig över Sara Larsson. Sven Melander fick över fyra miljoner tittningar på sitt klipp där han stöttar Sara Larsson. Nu berättar skådespelaren att både kvinnor och män kommer fram och tackar honom på gatan. Det var under rubriken I huvudet på Sven Melander som 69-åringen försvarade sångerskan efter det näthat hon fått utstå när hon pratat om övergrepp mot kvinnor. I klippet säger Sven Melander att det är svenska män som är problemet och att de borde känna kollektiv skuld. Han berättar också att han följt debatten med stigande förvåning och tycker att männen borde fundera över vad de kan göra åt dagens debattklimat. 19-åriga Sara Larsson, som ofta uttalar sig i feministiska frågor har i efterhand tackat för stödet i en intervju med tidningen Café.